Jag heter Annika Åhman och jag blev utexaminerad dramainstruktör från Novia Scenkonst år 2010. Och idag jobbar jag i min egna fria teatergrupp Unga Scenkompaniet som jag har grundat med Alexandra Mans. Jag heter Alexandra Häggman. Jag har studerat scenkonst på Novia. Blev klar 2009 och efter det så har jag studerat magisterprogrammet på Teaterhögskolan till skådespelare. Så efter det har jag jobbat både som dramainstruktör men främst som skådespelare. Unga Scenkompaniet är en fri teatergrupp som turnerar. Vi är stationerade i Vasa men vi turnerar i hela Svenskfinland och också i Sverige. Vi rekommenderar att man söker till den här utbildningen om man är intresserad av drama, av pedagogik och av teaterkonst. För alla de här är en del av utbildningen och det är ett ganska brett utbud. Under de här 4 åren så hinner man prova på flera olika saker och får som sagt både den här konstnärliga kompetensen och den här dramapedagogiska kompetensen. Och de går ju hand i hand, så de är båda viktiga för att man sen ska kunna jobba på fältet som dramainstruktör. Men också om man väljer att nischa sig på något annat håll så är det också möjligt. Så det finns en möjlighet att faktiskt hitta sin egen väg som dramainstruktör och scenkonstnär via scenkonst. Man har börjat fatta varför dramapedagogik behövs. Och på hur många sätt det kan användas. Ja.